befinner jag mig i Venezuela. Jag flög hit igår kväll från Caracas där jag övernattade igår. Det är tidig morgon och frukost. För nu ska jag ut till flygplatsen här i Ciudad Bolívar. Venezuela ligger i norra Sydamerika och gränsar till Colombia, Guyana och Brasilien. Venezuela är cirka 145 mil från väst till öst. Då åker vi iväg till Ciudad Bolívars lilla flygplats. Och här ser man nog de sämsta bilarna i världen på grund av planekonomin. Den billigaste skrothögen går på $2500, cirka 20 000 kronor, trots att bilarna är så rostiga att man nästan ser igenom bilen. Det finns nästan inga reservdelar till bilarna på grund av planekonomin. Och ett bilbatteri går överhuvudtaget inte att hitta i Venezuela. Och efter drygt en halvtimme kommer vi till flygplatsen där vi går ut till en Cessna 185 som tar 5 passagerare. Och efter att vi lastat bagaget spänner vi fast bältena och taxar ut för att dra iväg söderut. Nedanför oss har vi samhället Ciudad Bolívar, där jag såg en lång rad med flera hundra människor i en lång kö, vilket visade sig vara kön till att få köpa en rulle toalettpapper. Och här är det förbjudet att filma dessa köer. Och det köar även för kaffe, socker och andra matvaror som är ransonerade i landets kommunistiska planekonomi. Och vi flyger över djungel, berg och floder, där man ser några små byar. Ja, Venezuela är ett lustigt land. När jag landade på flygplatsen i Caracas igår växlade jag på banken 100 amerikanska dollar som visade sig vara ett misstag. Och efter en timmes flygning går vi ner för landning inne i djungeln på en ort som heter Canaima. Och man har faktiskt en asfalterad bana. På flygplatsen står flera små Cessnor som flyger mellan civilisationen och Canaima som är en nationalpark. Och väl ute ur planet leds vi bort till passkontrollen där det står beväpnade vakter. Linsen är fångad. Det ser ju läckert ut, eller hur? Och då är vi i nationalparken Canaima. Och efter att vi gått igenom passkontrollen lastas vi på en lastbil som kör oss in till lägret.
Och efter några 100 meter är vi framme. Och här ska jag husera i natt. Det är ett enkelt boende, men faktiskt med toalett och till och med vatten i duschen. Nu ska jag ut för att se på Canaima, som är ett mycket litet samhälle, som hålls igång helt tack vare turister. Canaima är en 30 000 kvadratkilometer stor nationalpark i sydöstra Venezuela, på gränsen till både Brasilien och Guyana. Parken grundades 1962 och är landets näst största nationalpark. Nu är jag nere vid Canaimas vackra lagun som ligger nedanför 5 vattenfall. Efter lunchen är vi tillbaka till lagunen igen och nu ska vi ut på en liten eftermiddagstur. Det är lågt vatten i lagunen där barnen är ute och badar. Folket som bor här är Permon-indianer. Och de tror än idag att i vissa av bergen här finns det mavan som är andar. Parken ligger avlägset med endast någon mindre väg som förbinder Canaima med någon stad. Därför görs transporterna till och från parken med små flygplan eller till fots och kanot. Vi går i land på andra sidan av lagunen för att fotografera fallen. Därefter fortsätter vi till fots uppströms genom savannliknande natur blandat med djungel. Canaima är världens 6:e största nationalpark och är lika stort som Belgien. Vi vandrar knappt 1 kilometer och kommer fram till en platå där man ser en lagun nedanför ett vattenfall. Omkring 65% av parken består av bergsplatåer som kallas för tepuis med lodräta väggar och nästan platta toppar. Bergen utgör en unik biologisk miljö som också är av stort intresse för geologer. Och det är lite vatten i fallet för vi är inne i en torrperiod. Därefter tar vi oss ner för branten, ner till lagunen man såg uppifrån platån.
Lagunen kantas av en fin sandstrand och en del passar på att ta ett svalkande dopp. Vi fortsätter längs stigen som går genom djungeln. Det är en blandning av många sorters natur. Guiden visar ett litet termitbo som argentinarna var intresserade av. Och då kommer vi tillbaks till det stora vattenfallet i lagunen där vi lämnade båten. Och här kan man gå in under fallet. Och här har dottern och mamman från England varit inne under fallet. Det är bara dånar i fallet och nu ska jag gå in under fallet som heter Salto Sapo. Det finns flertalet vattenfall i Venezuelas bergområden. Där Guyanas högland sträcker sig in i Venezuela från väster och i sydvästra Venezuela ligger Amazonas nordligaste avslutning. Blöt blir man också för det sprutar smådyssar bakåt in under fallet. Ja, sen är det bara att vända och ta vägen tillbaks. Och då är vi tillbaks till lägret där vi bor för att invänta middagen. Och när det blir mörkt här blir det riktigt mörkt för man ser inte många lysande lampor. Ny dag igen och jag är uppe med tuppen liksom hunden också är. Nu är frukosten serverad och efter frukosten körs vi med lastbilen till ovansidan av de stora vattenfallen. Och vi lämnas av i nacken på vattenfallet, Salto Sapo och floden Carrao. Och här har mannen från Kalifornien hittat en liten vacker groda. Grodan heter gulbandad pilgiftsgroda och lever i den tropiska regnskogen i norra delen av Sydamerika. Och dessa grodor är giftiga, till och med dödliga. Och härifrån Canaima-lagunen ska vi på en båtfärd upp för floden Carrao.
Och där framme kommer vi att ta av efter floden Chorón. Det är hit vi är på väg. Och sista biten går vi till fots fram till den plats varifrån vi fortsätter med båtarna. All bagage täcks väl under en presenning för att inte bli blöta. Då drar vi iväg på en flera timmars båtfärd i båtar som är uthugna ur en trädstam. Båtarna kallas för Kuriaras eller Rutugod. Denna båttyp är den äldsta modellen som arkeologerna hittat och är från cirka 8000 år bakåt i tiden. Och efter en halvtimme kommer vi fram till en fors där framme som vi inte kan forcera med oss ombord. Så de lämnar av oss innan forsen för att fortsätta till fots en bit. Det är den där forsen de måste forcera utan passagerare. Och tur det är som man får vila rumpan för sittbrädan är inte så där väldans mjuk att sitta på med en mager rumpa. Och leden går genom en liten by med några hus. Och det är Permo-indianerna som bor i dessa hus. Och det är även Permo-indianerna som är våra guider och båtförare. Och efter en 20 minuters promenad kommer vi fram till lugnare vatten där vi ska gå ombord på båtarna igen. Hi mamma, you are here. Engelska mamman fick åka med båten upp för forsen då hon har svårt att gå längre sträckor. När båten är lastad igen fortsätter vi färden uppströms och söderut. Ja, det går undan. Det är inte första gången det här kör båt. Permo-indianerna är ursprungsfolket i området. Båtturen tar cirka 4-5 timmar beroende på hur mycket vatten det är i floden. Det är vattennivån i floden som avgör hur mycket man måste gå. Och ibland måste man hjälpa till att dra båtarna uppför om vattennivån är lågt under torrperioden som är från december till mars. Och här kommer vi fram till ett tillställe där vi måste gå av båtarna. Det är ett litet fall i forsen som de kör uppför med fart. Denna gång blir det bara cirka 100 meter att gå till fots.
Tillbaks till båten igen och nu vill de att jag byter båt då de flyttat om lite. Ja, det är nog inte ovanligt att propellersprinten går av ibland. Och då fortsätter vi igen den blöta båtturen. Venezuelas ekonomi domineras av oljeproduktion som utgör 90% av landets exportintäkter och 50% av statsbudgetens inkomster. Venezuela är en republik och blev självständig 1821 från Spanien och landets officiella språk är spanska. Utöver det talas ett stort antal inhemska språk och dialekter. Trots landets stora oljetillgångar har Venezuela som Sydamerikas enda land haft negativ ekonomisk utveckling vissa år. Här går vi in för att göra ett kort lunchstopp. Jag vet. Ja, man blir riktigt blöt och speciellt om man sitter bak till i båten. Som det här mannen. Han tyckte han blivit alldeles för blöt så jag lovade att byta plats med honom. Thank you. You have the big toilet here. Vi har gått in på en fin sandstrand. Och här kommer mitt gäng som använder samma organisatör för turen till Canaima nationalpark. Welcome to Venezuela. Welcome. Hi. We made it. Mr. California, how are you? Very good. Fine. Very enjoyable. Yomo. Argentina, how are you? Really good. Welcome, Brasilia. Here comes Brasilia and Miss Samba. Samba. Boom boom. I don't have a boom boom. Boom boom. Miss Boom Boom. Oh, Mama. Hello, England. He calls me Mama. Not by my name. Hello, England. Welcome to Venezuela. Hello! I Brasilien är Boom Boom en tävling vem som har finaste rumpan. När man sätter sig i sanden får man sig upp så man inte får dessa stora myror innanför brallorna. I lunchpaketet ingår smörgåsar med kyckling och en kaka. Och efter en snabb lunch på en halvtimme fortsätter vi resan igen som går söderut. Båtfärden går genom ett vackert landskap med djungel och dalar mellan bergen. Det blir inte kallt fast man blir blöt i båten, för landet har ett tropiskt klimat.
men mindre hett och fuktigt i de höglänta delarna av landet. Columbus var den första europeen som kom till Venezuela 1498 och 1522 upprättades den första permanenta spanska bosättningen i Sydamerika i dagens Venezuela. Venezuela förblev en del av en spansk koloni fram till att det blev en självständig republik 1830. Och det var Simón Bolívar som ledde självständighetskrigen fram till självständigheten. Och här lämnar vi floden Carao och fortsätter in på en mindre flod. Och vi blir dyssade av floden massor av gånger i forsarna och mindre fallen då vi kör som vildar. Venezuelas befolkning består till större delen av mestier och mulatter samt människor med spanskt och afrikanskt ursprung. Ursprungsbefolkningen bor till stor del i södra Venezuela, som utgör en liten del av befolkningen men har stor kulturell betydelse. Och 85% av befolkningen bor längs med kusten i norr. Befolkningens medellivslängd är 73,8 år och 86% av befolkningen är katoliker och 12% är protestanter. Ja, här har vi ett gäng som gjort ett stopp för en rökapaus. Men de där borta gör inget rökapaus, det kör för fullt. Och floden slingrar sig runt kullar och dalar och vi närmar oss de stora bergen vi haft framför oss under flera timmar nu.
Vi har tur då det är molnigt, för annars skulle man bli bränd av solen, då man sitter i en öppen båt så pass länge. Ja, Venezuela är ett lustigt land som trots sina stora oljetillgångar har ekonomiska problem och har inga ekonomiska reserver alls. Och dagens låga oljepriser är en katastrof för landet. Och landets stora problem är den radikala kommunistiska styrningen som Hugo Chávez körde fram till sin död 2013. Och hans efterträdare är ännu radikalare. Och till sist efter en 4-5 timmars båtfärd kommer vi fram till slutmålet för båtresan. Och här byter de flesta till torra kläder innan vi fortsätter, för man är sjöblöt efter båtfärden. Och där har vi då Salto Ángel som ligger i Devil's Canyon eller Djävulsdalen på svenska, och som är slutmålet för resan. Och nu måste vi iväg till fots på en gång för att hinna tillbaks innan mörkret faller. Vandringen ska ta 1,5 timme och det är ingen lätt vandring, för det är svår terräng med massor av rötter och stenar på leden. I Venezuelas djungel finns omkring 25 olika arter av amfibiska djur. Det vill säga djur som kan uppehålla sig på både land och i vatten, som främst är groddjur. Många av amfibierna lever uppe på platåbergen där det finns ett stort antal fågelarter. Det går mer och mer uppför och känns tungt då man måste ta höga steg uppför och över stenar och trärötter. Jag blev tvungen att säga i de tyngsta partierna åt kroppen, samma som myran sa när han tog elefanthonan, kärsihuora. Och slutmålet med Salto Ángel, eller mer känd som Angel Falls, det nästan kilometer höga fallet. Det är bara den här lilla stenkullen var man får en utsikt ut över fallet. Så det blir lite trångt här då alla ska fota sig framför fallet. Angel Falls är världens högsta vattenfall med sina 980 meter. Fallets 980 meter består av ett fritt fall på 807 meter med flacka kaskader och strömmar nedför det fria fallet, och därefter ytterligare ett fritt fall på 30 meter. Fallet är så högt att mycket av vattnet avdunstar eller blåser bort i vinden innan det hinner nå marken. Och vattnets totala fallhöjd blir 1002 meter ner till floden. Det finns inga sjöar eller floder som förser fallet med vatten, och inte heller snö eller glaciärer. Vattnet till fallet kommer från nederbörden från tropiska moln som bildas runt ekvatorn. Det är nästan som om månen vrider av sitt vatten över platån, som att vrida en blöt trasa.
Berget är en platå som ser ut som en jättestor stubbe, cirka 1 kilometer högre än omgivande mark. Också här ser det hjärtformade berget Ojantepu ut, där Angel Falls bildas. Det finns fler fall från detta berg, och berget är cirka 700 kvadratkilometer stort. Platån är lutande, där nordvästra sidan som är täckt av skog är den lägsta och når 1600 meter över havet. Och högsta höjden når 2450 meter och ligger i sydöstra delen som mestadels består av kala berg. Nedströms en bit från bergsväggen finns flera mindre fall, där vattnet slutligen når floden som vi färdades på. Vattnet faller ut över kanten på platåberget Ojantepu som ligger i Kanaima nationalpark. Angelfallen är uppkallad efter en amerikansk flygare som 1937 nödlandade uppe på platån i närheten av fallet. Och hans namn var Jimmy Angel, och han såg fallet för första gången 1933 då han flög över Venezuela i sökandet efter en flod som enligt hörsägen skulle vara full med guld. Ja, det här stället kallas för Mirador Salto Angel. Och Salto Angel är det spanska namnet på fallet. Det är inte bara världens högsta fall som finns här i området i Venezuela. Det gör även världens näst högsta fall, som heter Kukenam Falls, som är 674 meter högt. Nu är guiderna och varnar oss för att vi måste dra oss tillbaka om en kvart, så vi hinner ner till floden innan mörkret. Landets högsta berg, Pico Bolivar, är 4978 meter högt och ligger i västra delen av landet. Och Angel Falls är en av Venezuelas främsta turistattraktioner. Men att ta sig hit är komplicerat. Fallet är beläget i en isolerad djungel som tar 5 dagar från Caracas för att besöka. Och då vandrar vi nerför igen, vilket går betydligt fortare och lättare än uppför. Nere vid floden väntar vi på att båten ska ta oss över till lägret, där vi ska övernatta. Och här är våra sovplatser, för i natt ska vi sova i dessa hängmattor.
Och äntligen en kopp kaffe under tiden vi väntar på middagen. Det är bara att välja en ledig matta och markera den med jackan eller väskan. Och här grillas det kyckling på en öppen eld på flera ställen. För vi är många hungriga resenärer. Och här finns toalett och tvättavdelning för både damer och herrar. Ja, då måste man testa sängen för att försöka hitta rätt liggställning. Och då är middagen klar som är grillad kyckling med ris. Ja, det satt riktigt bra. Ja, sen är det bara att slå en drill i buskarna och krypa in under filten. Och klockan 6 är det dags att hoppa upp för att inta frukosten innan färden tillbaks. Och en sista fotografering av Angel Falls som lyser vackert i morgonsolen. Nu är folket på väg till båtarna för vi drar iväg tidigt på morgonen. Ja, nu är det och ropar efter mig för de vill iväg. Resan tillbaks beräknar de ta ungefär 3 timmar då vi kör nedströms och ner för forsarna och fallen. Och bergen exponerar sig vackert i morgonsolens strålar. Presten atención, señores, que voy a contar un cuento. La cuestión no me concierne, pero me siento molesto por 2 pájaros llaneros que se la pasan de pleito. Och här blir vi lämnade av båten igen för att promenera förbi forsarna. Och vi går en par 100 meter genom djungelns lövträdskog.
Tillbaks till floden igen där båtarna kommer in för att plocka upp oss. Vi som sitter längst bak går först ombord och guiderna är duktiga på att hjälpa till och se till att alla har det bra på resan. Vi fortsätter igen och efter drygt 3 timmar är vi tillbaks till lagunen. Ja, man är genomblöt igen, både byxor och skor är sjöblöta. Men det har varit en skitkul resa, fast om än vissa stunder lite jobbig också. Och i solen torkar kläderna fort. Och här har vi trevliga gänget med 5 argentinska killar på knä och en längst till vänster. Dotter och mamman från England. Och till höger om mig Kalifornienkillen och paret från Brasilien. Och efter lunch lastas vi på lastbilen igen som tar oss till flygplatsen. Då blev det försenat igen, som alla flygen gjort hittills i Venezuela. Jag och dottern med mamman från England får vänta tills planet kommer tillbaks och hämtar oss om drygt 2 timmar. I Venezuelas flagga står gult för landets rikedom, rött för självständighetskampens blod och blått för havet. Och de 7 stjärnorna står för landets 7 provinser. Och här säljer man handtillverkade souvenirer som lokalbefolkningen tillverkar. Ja, och här sitter man och spelar bingo. Så flygplatsen är även bingohall och souvenirbutik. Ja, en kopp kaffe fick man också här. Och nu är planen tillbaks. Och när ankommande passagerare kommit in får vi gå ut till planen. Och så taxar vi iväg till landningsbanan. Och drar på iväg norrut igen. Och till höger ser man Canaima-lagunen med de 5 fallen. Och vi flyger över områden med regnskog och flertalet slingrande floder. Och det finns några små landningsstråk där folkets enda kommunikation är småflyget eller per båt. Det finns flera gruvor i landet där gruvdriften utgör ett hot mot regnskogens ekosystem. Andra miljöproblem är att flera stora sjöar är förorenade av avlopp, olja samt försurning och att skogen avverkas för mycket. Och då är vi tillbaks i Ciudad Bolívar och namnet Bolívar är känt i flera sammanhang som kommer från Venezuelas frihetskämpe Simón Bolívar som stred i självständighetskrigen. Och jag blev utplockad från flygplatsen för transport till kampen. Och vi svänger av till macken för att tanka.
Venezuela har nu världens lägsta bensinpris. För man får för $1 hela 140 liter bensin av högsta kvalitet. Så literpriset blir inte mer än 6 öre. Och än mindre för lägre kvalitet. Och vi fortsätter till kampen som ligger utanför staden. Tillbaks till kampen där jag ska övernatta en till natt. Och det är Peter från Tyskland som äger stället. Guten Tagen. Hello, servus. Det var Peter som lärde mig läxan om valutan i Venezuela då jag övernattade här sist. Han ger för $1 140 bolivar. Och jag fick på banken för $100 628 minus administrationskostnader 8%, netto 578 bolivar. Och här får man för samma $100 14 000 bolivar. Ja, det är mycket som är vansinnigt i detta vansinniga land med ett vansinnigt politiskt styre. Ja, här finns inte så mycket att göra, så det är lika bra att ta en dusch och gå och lägga sig. Ny dag och frukost på Peters kamp. Och idag har jag ett flyg tillbaks till Caracas. Och nu får man fördriva tiden ett par timmar innan jag får en bil som tar mig till flygplatsen i Puerto Ordaz. Och efter klockan 10 är vi på väg till Puerto Ordaz. Dit tar cirka 1 timme att köra. Buenos días, amigo. Och det är en av Peters vänner som kör mig. Och den här vägen är rätt så skaplig. Och här i närheten av Puerto Ordaz finns flera stora järnverk. En del var privatägda, men staten tog över dessa och har kört sedan dess utan att investera något. Så många är helt slutkörda och står still idag. Och samma håller på att hända med oljeraffinaderierna, som bara körs så länge det håller. Ja, det är ett mycket konstigt land med stora ekonomiska problem. Men i alla fall så är bensinen jättebillig och brudarna har stora bröst, så det jämnar ut sig. Venezuela har cirka 29 miljoner invånare och huvudstaden Caracas cirka 2 miljoner. Ja, då kommer vi fram till flygplatsen. Och som vanligt går flyget 4 timmar senare än det jag bokat. Istället för klockan 14 blir det klockan 18. Och troligen har man dubbelbokat och då blir jag än en gång ombokat till ett senare flyg. Ja, då har jag plötsligt igen mer än 6 timmars väntetid till avgången. Så man har gott om tid att ta en kopp kaffe efter lunchen. Valutan heter Venezuela bolivars. Och på banken fick jag för $100 578 bolivars. Och på gatan får man 14 000 bolivars. Snacka om tokigt valutasystem. Och till sist kommer jag iväg och landar i Caracas efter cirka 50 minuters flygning.
Grazie amigo. Kom hasta. Det är samma taxichaufför som hämtade mig då jag anlände till Caracas. Den gången frågade han mig om jag skulle växa svart eller officiellt. Och jag valde officiellt då man kan bli lurad bland av svartväxlarna. Och inte ett ord sa han att jag växlade fel när jag var i banken. Och efter drygt en halvtimme kommer vi till hotellet där jag bodde sist. Sist satt jag här i samma bar och åt middag och funderade att hur är det möjligt att det är så gärna styrt i Venezuela. Då valde jag den billigaste rätten, spaghetti med öl, som då gick på 400 kronor. Och en kopp kaffe gick på nästan 200 kronor. Så $100 gick åt för taxin, spagettin och en kaffe. Herregud så dyrt det var, tänkte jag. Men det var inte prisnivån som var fel, det var växlingen jag gjorde som var fel. Och den här köttbiten med öl går på 750 bolivars, vilket kostar mig nu 42 kronor. Ja, det var inte att tänka på att äta en köttbit sist, då jag hade officiell växling som då skulle ha gått på 950 kronor. Och första dagens spagetti med bankväxling kostade 400 kronor. Och med växling på gatan kostar spagettin istället 22 kronor. Och kaffe för 200 kronor utgör istället 11 kronor. Och rummet är enkelt men helt okej. Och nästa morgon på väg till flygplatsen igen för att fortsätta resan. Buenas otro, Caracas. Aeropuerto. Idag är Venezuela mycket våldsamt på grund av ekonomiska läget. I Caracas och i städerna törs man inte gå ut på gatorna. För här kan man bli rånad och eller skjuten. Och detta på grund av att lönen inte räcker till mat idag, där flera matvaror dessutom saknas i butikerna. Och strax före klockan 5 på morgonen anlände jag till flygplatsen igen. Och pratar man med någon om valutasystemet, ja då blir de döva. För ingen verkar tordas säga någonting. Och klockan 8:30 kliver vi ombord på Caribbean Airs flyg. Och flygrutten går österut till Trinidad, där jag får vänta i 8 timmar på nästa flyg, som sedan går sydösterut. Och klockan 9 på kvällen landar vi i Paramaribo. Och efter att man betalt turistkortet på $25 var man snabbt igenom passkontrollen. Hello Suriname. Yes, hello. Nu befinner jag mig i Surinam, som är en republik och här pratar man faktiskt nederländska.